iPadarna i din klass kan hanteras på ett enkelt sätt av dig, men innan vi kan göra det så behöver man veta vilka iPadar i din skola eller daghem är så kallade lärar-iPadar och vilka är elev-iPadar. Då du har fått en röd app, en Jamf Teacher-app, och då elev-iPadarna har en Student-app, så kan man börja redigera. Man kan skapa lektioner och klasser där dessa lektioner ska användas. Och börja med att starta Jamf-appen. Här ser vi klasser och lektioner. Vi börjar med att se på lektioner och jag öppnar då lektioner. Och här tar vi coding, trycker på de här tre prickarna och får upp editeringsläget. Här ger jag namn, coding och jag kan också lägga till en beskrivning. Här under Allowed Apps, här ska jag alltså välja de appar som man får eller som eleverna får använda under lektionen. Och när jag går in på Edit så kan jag lägga till, ta bort appar som jag vill använda. Kom alltid ihåg att lägga till Jamf Student-appen. Man klickar på den så att det kommer ett tecken där i högra kanten. Lite längre ner så kan jag lägga till länkar som får användas. Här har jag lagt till en V3 Schools som är för kodningen en bra resurs. Och då jag väljer Lock in these websites så betyder det att eleven kan inte surfa på andra ställen än just de länkar som jag har lagt upp här. Om det är så att jag inte lägger till länkar så kan jag tillåta eller neka olika typer av ämnesområden som eleverna får gå till. Och längst ner så får jag ändra på funktionaliteten. Jag kan hindra att kameran till exempel får användas och browsern. Jag är klar med lektionen och nu ska vi starta elev-iPadarnas Jamf Student och skapa en klass. Klassen är alltså att vi kopplar samman. Jag går till lärarpaddens Classes för att skapa en klass. Och här är det samma sak. Om jag alltid använder i min egen klass så behöver inte jag skapa många klasser utan det räcker med den här ena. Och jag får ge vilket namn som helst och jag sparar och därefter ska vi koppla samman. Jag väljer alltså Add Student och när jag gör det så kommer Jamf Teacher-appen att ge en kod. Här är det 2209 och i elevpadden ska man gå till kugghjulet uppe i högra hörnet och där ska man välja Join Class. Och här i Join Class skriver man in denna samma koden och på det här viset har vi parat ihop de här iPadarna. Och i lärar-iPadden ser jag att elevpadden blev en del av klassen. Jag kan börja använda genast genom att trycka på Restrictions som vi hittar där. Och här kan jag då stänga av olika funktionaliteter. Men vi ska nog använda lektionen som jag hade skapat här för en stund sen. Så jag går tillbaka och väljer Start Lesson och väljer den här gången Coding. Här kan man välja att klassen eller lektionen upphör efter en viss tid. Men det kan man förstås göra också automatiskt. Och jag väljer att starta. Och nu ser vi till höger att en stor del av apparna i elev-iPaden försvann. Och kvar blev enbart de som har med programmering att göra. Jag går till browsern så ser vi att där finns den där ena länken
Nu har jag varit här på den här sidan tidigare, men vi ser att det finns en färdig länk. Och försöker jag gå till någon annan sida så kommer det inte att lyckas. Utan eleven kan enbart hålla sig på de domäner på de sidor som jag har angett. Och har du flera länkar så syns det givetvis här i den här listan. Då jag är klar så väljer jag Clear Restrictions and Leave. Och då återställs elev-iPadarna. Jag kan gå tillbaka till samma klass. Och då hittar jag förstås samma elev-iPadar där. Den här gången väljer jag också Start Lesson. Men jag kommer att välja en annan lektion. Och här väljer jag Musik. Och väljer igen start. Och nu ser vi att det var bara musikrelaterade appar som blir kvar i elev-iPaden. I elev-jamfen kan man välja att man ber om hjälp, alltså raise hand. Och då får lärar-iPaden ett meddelande att en elev har bett om hjälp. Här finns också meddelanden och läraren kan skicka meddelanden till enskilda elever. Här ser vi att lektionen har en egen ruta och där är länkarna som man får använda under just den lektionen. Och vi avslutar igen på samma sätt genom att clear restrictions och iPaderna återgår till det normala.